Aj, vet ni vad allihopa, jag är så ledsen. Jag har bjudit in mina kompisar till fest, men ingen vill komma, så jag är helt själv. Kommer mina kompisar nu? Tja, vem är du? Hej, jag är Io, den regnbågiga enhörningen. Io, för jag kommer på din fest. Ja, men klart, kom in. Tack så mycket. Du kan gå ner i källaren och vänta. Ja, tjena, det är jag som är glasspär, Fortnite Pro-et. Kan komma på festen. Ja, men det är klart. Ja, oj, förlåt, aimet är inte så bra. Är det Ronaldo? Boga! Åh, Trogge, ja det är klart du ska med. Är det Nubiaks flickvän? Är det Erik här? Nej, det är han inte, men du kan komma in ändå. Okej, tack så mycket lilla kebabrullen. Hallå mobban. Får jag också komma in i 40-årig gubbe? Nej, du vet du vad, vi tar inte in någon mobbar på denna festen. Men du kan gå hem och kolla på Bullybumpa. Ja, jag bryr mig inte, men det här kommer du få ångra. Ja, nej då. Nu börjar festen! Va, mobban? Nej! Va?